Äntligen live igen efter en hel vecka av inte köra live. Så jag förstår ju att människor blir fruktansvärt deprimerade när det bara är en gång i veckan. Men ni får ju bara tänka så här att det är bara en vecka kvar när det är dags igen då för livesnacket. Ni som har varit med i upplägget innan vet ju att vi pratar företagande, entreprenörskap. Vi snöar alltid in lite på konkurser, oftast så har det blivit så. Vi ska köra en ny programpunkt idag. Och lite allt möjligt, och så får vi se lite vilka som dyker upp i chatten och vilka som är med i och över lite allting. Så är det någonting, har man en fråga, behöver absolut inte vara till det ämnet eller till vad någon annan pratar om, alltså, eller vad jag pratar om, utan har man en fråga, oavsett vad det handlar om, så är det är bara ställa den direkt. Det är bara köra liksom. Det vi ska börja med är givetvis Patreon, aktörspodden, grymmaste Patreonen på hela Patreon-systemet givetvis. Stort tack till alla som redan har börjat lägga en slant för att jag ska kunna hålla på med allting jag gör. Så tyngden upp det. Sen hoppar vi vidare till Podbean, som vi givetvis ska slå ett extra slag för. När man går in på Podbean så kan man signa upp och man kan logga in och göra allt möjligt vad man vill. Men det vi självklart ska göra är att vi ska gå in på business, för det är det som är intressant. Och så sen, vem är det som ligger längst upp? Det är ju aktörspodden. Och det är ju därför man ska använda Podbean. Bara för att de är så himla snälla mot mig. Nej då, men så är det ju lite självklart att vi har ett gött snack. De är ju från New York av alla ställen, så det är lite roligt ibland när man samtala lite med dem. Det blir det lite snack på sena timmar och tidiga månader så att säga. Eller det är bara 6 timmar, så det är det mellan mer man håller på att jobba. Podbean i alla fall, skitbra. Det vi ska börja direkt med den här avsnittet är, vi ska börja prata om företagsnyheter. Det var ett nytt koncept som jag lanserade nu under veckan för att ge möjligheten till företagare där ute att komma ut med en typ av nyhet när man gör någonting med sin verksamhet. För att det är väldigt svårt som alla småföretagare där ute att nå ut i bruset när det finns sådana som jag som håller på att spamma inlägg och håller på så här. Men att försöka nå ut och komma ut och synas, det är inte så himla lätt idag. Så då känner jag att med mina kanaler som jag håller på med så vill man ju alltid kanske göra någonting för folket där ute. Och jag brinner ju för entreprenörskap och jag älskar att prata med företagare. Så tänker jag så här, företagsnyheter, det måste ju vara ett helt grymt koncept. Det enda man behöver göra är full kriterierna och så mailar man in och så får man sin nyhet presenterad som kan läsas av alla. Och som jag oftast delar ut på kanalen, så har man någonting som är inom kriterierna så kommer väldigt många människor ser din nyhet helt gratis. Vi ska gå snabbt igenom det. Att få möjligheten, som jag precis har säga, och det kostar väldigt mycket om du skulle försöka marknadsföra dig själv till att nå ut då. Så att det så är det. Och det som man behöver göra är, vad behöver nyheten handla om? För att alltså man vill inte, oj nu har vi gjort någon liten grej här. Det får ändå vara av en substans, det som ditt företag har gjort eller det som något annat företag har gjort. Det är ett nytt projekt av betydande karaktär. Alltså ett stort projekt, man har vunnit en stor upphandling. Det kan vara någonting som man vill gå ut med till omvärlden. Alltså nu kör vi, titta vad roligt det här, vad vi gjort nu eller ska vi göra. Det kan ju vara väldigt, väldigt intressant, en bra nyhet. Man utökar till ett nytt område till exempel. Man öppnar upp en ny verksamhet i Norge till exempel. Det kan ju vara en rolig grej. Eller man börjar med en ny sak på företaget. Man tar in en helt ny produkt som man inte har jobbat med tidigare. Det kan vara väldigt roligt, och kanske man har något samarbete där med någon annan. Kan vara lite en rolig nyhet. Ett evenemang, om ni som företagare går ut där ute och så bara, ja men jag vill köra, ja, vilket typ av evenemang som helst egentligen. Men det kan ju vara någonting av evenemang. Att vi ska ha en träff här, håller på att säga. Jag ska sänka ljuset lite här. Jag känner att det blev lite väl ljust på streamen. Om man har ett gott evenemang. Träffas, whatever, jätteroligt. Företagsevenemang. Typ sådana grejer är ju alltid uppskattat. Och väldigt många ofta som uppskattar att vara med på sådana saker. Man har ny vd eller ny ägare till företaget. Konkurs, eller man väljer att lägga ner verksamheten. Nytt företag med ny approach på dess bransch. Alltså om du är en ny företagare som har som inte, som gör något nytt, som gör något innovativt, som inte finns än
det är ju alltid roligt också att läsa om att när det kommer nya saker och vad är det som kommer framtiden så här. Så att om man har man ett nytt företag som kommer liksom, då är absolut man ska skicka in. Vad ni behöver göra när ni skickar in nyheten. Företagsnamnet, orten, ni får sätta rubriken. Får vi se om jag behåller den eller inte, det beror på hur slagkraften är det. Sen själva nyheten, när det ska inträffa eller när det har inträffat. Är det någonting som är ett evenemang så kanske det inträffar om en månad eller ett år. Alltså då kan det vara intressant att veta om det. Kontaktuppgifter om det vill lämnas ut, sociala mediekonton. Ja, man ska länka det vidare till det så att säga. Och där är också, jag är väldigt restriktiv med länkningarna, men jag kan tänka mig att länka till någon enstaka hemsida eftersom med tanke på att min blogg har ett väldigt, väldigt högt värde. Men skit i det, vi behöver inte ta det nu. Vi får gå en bild, det är jätteintressant. Lite info, lite nyheter och det här som ni är med i mina kanaler så ser ni min mest spelade film som är många dygn. Spelare så att säga. Men det är i alla fall företagsnyheter. Så är ni intresserade av just typen av företagsnyheter, men har någon nyhet så att säga, så ska man absolut inte vara sen med att skicka in den. Så kör jag oftast på det så att säga. Men det vi ska göra är att köra företagsnyheterna som kommer under veckan, och det kommer vi göra varje vecka. Att de nyheterna som skrivs under veckan eller de som publiceras på bloggen eller företagsnyhetssektionen, programpunkten kanske man ska säga lite bättre. De kommer även tas upp här. Och det vi ska börja med är Sinmeet, ett nytt företag som är lanserade i Asien redan. Det är alltså en app som företaget bedrivs via, där man har möjlighet att träffa någon annan för att gå på bio med dem. Och det måste ju vara helt sjukt intressant, även om det blir nästan som en dating eller vänskap, att hitta någon att gå och titta på film med. Och man kan sitta och ha någon, och man kan sitta hemma och det är tråkigt och så bara, men jag skulle vilja gå ut och kolla på en bio, men jag har ingen att gå på bio med, jag kanske inte känner mig bekväm. Och så sitter man där liksom och scrollar lite och så tjötar lite och så bara, men shit, här är en människa som jag vill absolut gå och kolla på bio med. Och så länkas man ihop och så chattar man lite och så träffas man sådär liksom. Och det har gått jättebra i Asien och ska lanseras nu i Sverige och i USA. Så det är en härlig grej. Sen är det givetvis någonting som ändå jag, eller från aktörspoddens sida så att säga, eller jag som driver aktörspodden, tycker det är väldigt roligt när Daniel Wollberg som jag absolut har bjudit in till aktörspodden, som vi kommer köra ett litet avsnitt med senare också, och höra lite vad han gör, en jättetrevlig herre, är deras frontperson. Så jag ska faktiskt göra så att jag ska sätta igång ljudet på ska vi se, från datorn, och så ska jag stänga av mediasourcen, så ska vi kolla på den här lilla snutten. Vi vet att ni är på bio, men ta upp era telefoner, för vem skulle du vilja se nästa film med? Att träffa nya personer och gå på bio med borde vara enkelt. Flera dagar i veckan om du så vill. Men verkligheten ser ofta annorlunda ut. Så vi ställde oss frågan, hur kan vi skapa ett nytt sätt för människor att träffas på bio? Säg hej till Sinmeet. Sinmeet är den nya bioappen som gör det lätt att träffa personer som också vill gå på bio. Och det är precis det vi har pratat om innan liksom. Men lätt att träffa bio. Det är så schysst där. Och så jag tycker ju Daniels röst är helt grym. Så att givetvis. Med Sinmeet skickar du enkelt filmförslag till människor i din närhet. När du laddat ner appen, fyll i filmgenre du gillar, biograf, dina favoritsnacks och hitta genast intressanta personer. Så vem på Sinmeet ska du se nästa biofilm med? Och det är ju så här då, det är så här då man ska träffa då, jag förstår man i det här. Och då ska man ju liksom titta Agnes här då, eller William, och så bara, men jag gillar de här filmerna, eller jag vill se de här filmerna i den antagligen. Och så bara, men den här personen ser ju trevlig ut, och så går man in och kollar, och så kanske de har varit och kollat på bio med någon annan som man känner sig bekväm med det. Men alltså det är ju ändå liksom ett helt nytt sätt att liksom tackla, och givetvis älskar ju... Ladda ner Sinmeet. Innan du biograferna, den här appen liksom. Om det ökar antalet besökare till biograferna, så klart att de älskar den här appen. Såklart. Sinmeet. Gå på bio tillsammans. Alltså en check PR-film liksom. Och det är ju lite det som man behöver. Alltså, man behöver inte ha det så himla mycket när man ska liksom göra en grej liksom för att
presentera sig eller sitt företag när man kommer liksom. Sen är det det här med att nå ut, det är sjukt svårt. Att jag ska börja en ny grej liksom. Hur lång tid, hur många år kommer det inte ta för mig att överhuvudtaget nå marknaden? Man behöver ju då givetvis hitta en produkt som marknadsför sig själv. Alltså, jag har ju pratat om det tidigare, alltså till exempel Tesla eller Uber till exempel, om man ser det i USA. Alltså verksamheter som sprider sig to mouth to mouth, så att reklamen inte behövs. Hittar du en sån app eller en sån grej som alla pratar om och bara den här är helt grym, och du sprider sig själv, det är ju den typen du vill ha liksom. Alltså, roligt att du följde Brax Laxen 07, skoj. Stort välkommen ska jag säga. I alla fall, det är ju sådana typer av verksamheter man vill hitta och sådana infallsvinklar man vill hitta. Jag vet, alltså, om Cinemit kommer nå till den punkten där människor kommer börja prata om den här appen ska ni ha för den här är grym för att man träffar varandra. Så här, visst, kanske är en singelapp och man dejtar kanske, eller man vill hitta någon kompis möjligtvis. Alltså, det är så svårt att säga bara när man sitter och ponerar nu, för det man sitter och tänker på, det kanske inte riktigt blir så 100%, det kanske blir en enorm grej där. Vet man inte, men det är en väldigt stort roligt koncept i alla fall med Cinemit. Så får vi se där. Jag ska absolut ha med John som lever i USA. Ska vi också köra en aktörspodden med sen, så att han får presentera sin app lite bättre än att jag gör det bara lite snabbt på företagsnyheten. Sen det andra inlägget som vi gjorde, det var ju konkurs. Foursound som ägs av Music Retail AB inledde sin konkurs 2019 10 09, alltså den 9:e nu, den 14:e, så det är inte mer än 5 dagar sedan. Det var ett företag som hade en omsättning på 317 miljoner med 19 butiker, och man pratar ju, nu har det ju varit lite snack också om det här med typ att H&M har börjat gå bättre i deras verksamhet. Det finns alltså vissa stora bolag som har börjat anpassa de här alltså själva butiksverksamheten, att man har butiker och man driver företag i sin butikform med digitaliseringen, att man börjar länka ihop webbshoppar till exempel med butiker så att man kan använda butikerna som lager och sådana saker för att försöka försöka använda ytan man har till maximalt för försäljning. Men i alla fall, butiksdöden är inte över. Det är inte så enkelt att säga att övergången till det digitala inte riktigt fungerade. Alltså, det är vilken stjärna som helst kan säga att butiksdöden dit. Alltså, det är så liksom populärt uttryck i dagens läge att påtala att butiksdöden finns, och butiksdöden så kommer liksom, det kommer förstöra allt och vad nu allting heter liksom. Så att jag menar, det finns ju redan, så att det är ju inte så liksom, det är inte unikt att påtala att butiksdöden kommer liksom fortsätta, för alla är ju helt övertygade om att butiksdöden, eller det kommer förändra hela marknaden, hela Sverige liksom och hela världen. Och det man pratar om då är det liksom de dyra lokalhyrorna i city, alltså personalkostnaderna som är överlägset det mest dyra som du har som företag. Det är ju själva kostnaden för personalen, alltså värma upp de här lokalerna och sen givetvis att fylla på dem, och så logistiken till butikerna. Om man då skulle kunna driva det som bara en digital verksamhet, så kan du nästan kapa liksom i runda slängar 75% av personalkostnaderna liksom, mot vad du har ute i butikerna. Om du kan bedriva liksom en liksom centrallager och så bara skickar du ut varorna istället sådär. Och visst, det finns ju fraktkostnader och sånt här, givetvis fördyrande saker, men det är, men som sagt, det är väldigt mycket billigare att driva det digitalt, och det visar sig gång på gång nu att den här omställningen som sker inte tillräckligt snabbt bland de största bolagen. Eller inte de största bolagen, för det är många stora bolag ändå. Bara, i och för sig H&M och H&Ms största konkurrent Forever 21 gick ju i konkurs nu senast, som gick igenom, var det inte förra veckan men veckan innan där, så gick vi igenom den konkursen. De handlade 558 eller 580 butiker runt om i världen som när de gick i konkurs. Och de hade ju uppenbarligen inte lyckats med den här omställningen till den nya marknaden. Men H&M har börjat göra det. H&M har ju visat upp kanonfina resultat. Men i alla fall, det som vi ska prata med Music Retail här då, det är ju helt enkelt om
det som händer, som alla vet om händer, då att man går in i butiken och så hittar man liksom en schysst gitarr, man går och testar testat Gini Easy Ground Mega på 2.0, alltså man bara testar liksom en ny typ av gitarr. Och så testar man gitarren, man står i butiken och man bara tycker den här är skitgrym, och så känner man på den liksom, det här är skitbra, och sen liksom tar man upp telefonen och så googlar man liksom bara, men den här butiken, den har just det, den här kostar liksom 1000 kronor billigare om jag köper den från näten från det och det stället. Och då tänker man så här att varför skulle jag vilja köpa den här? För att det finns ju liksom ingen anledning för mig att vilja köpa den här butiken men i alla fall, varför skulle man vilja köpa den om jag kan köpa den mycket, mycket billigare någon annanstans? Så gör det, vi blockerar honom där. Ska vi se. Men i alla fall, vad var det någonstans? Jo, men du vill inte köpa den gitarren i butiken för att du kan köpa den billigare någon annanstans. Och det som blir det stora problemet är att du kan aldrig gå och testa någonting för att butiken slår igen. För att liksom, det är dyrare att bedriva en verksamhet i butiksform i city än vad det är att bedriva en näthandel. Och när du väl går och testar någonting i butiken och inte köper där, och det är klart att du vill köpa till det billigaste priset, så det finns liksom en liten upp, downside med det då, givetvis att butikerna försvinner. Och det är samma med prisjakt och price runner som jag pratar om här, att där det finns alltså sajter där du kan köpa saker och ting väldigt, väldigt billigt, och det är väldigt bra för konsumenten, men det behöver inte betyda att det blir så himla bra för marknaden i slutändan om butikerna försvinner och man inte längre kan testa sakerna. Eller alternativt att man kanske kommer bli så i framtiden att det finns saker som är placerade kanske lite offside, lite mer offside, och så får man åka dit istället för att testa dem. Jag vet ju till exempel typ att, vad heter de här XSL eller, och många andra butiker, de har ju, jag tror till och med Stadium har det med, att de har de här digitala liksom lapparna där de har samma priser på nätet som de har i butiken, och så har de ett system, så går de in i en t-shirt liksom svart XL med något tryck, och så ändrar de priser på nätet, och ändras det överallt i hela Sverige i butikerna. Alltså väldigt fräcka system så att säga. Men det gör det att då ska man kunna ha marginaler också, för att man ska kunna ha både butik och på nätet. Det är svårare på de här detaljhandlarna som säljer unika saker. Man säljer till exempel en speciell gitarr som bara finns exakt den varianten, och allting som är det bara den. Du kan liksom, det är inte en tröja med ett annat tryck eller liksom som man kanske vill ha istället, det kanske kostar lite dyrare, så köper man den, utan det här är liksom en produkt som är väldigt lätt att söka på, och den hittar man, och den får man inte sålt i butiken på grund av att man köper någon annan. Och det är nog en stor del till varför de här har gått i konkurs. För även om man kollar siffrorna 2014, så de omsätter ju liksom 300 miljoner ganska plus minus lite grann. Det här gick de ju upp till med 44 miljoner, det här gick de tillbaka 20 miljoner, och så ligger de 10 miljoner mindre, och så ligger de kvar exakt samma i omsättning. Här backar de 10 miljoner, här backar de 20 miljoner, och eftersom det kommer in med ett sånt stort minusresultat liksom från förra året, man har kanske behövt att vända det om redan ekonomin, för man har ju redan backat varje år, och man har säkert gjort allting man har kunnat. De har verkligen säkert alltså gjort det som i deras verksamhet vad de har kunnat, förutom då att kanske klappa igen tillräckligt många butiker, eller som de hade antagligen vill klappa igen varenda butik som går dåligt och försöka överleva, bara du vet, kapa omsättningen istället. Men det är ju så, det är så lätt att alltid sitta och säga det i efterhand, att en butik bör kapa sin omsättning, du behöver bara ta bort de här butikerna bara rakt av liksom. Det är väldigt lätt när man sitter i efterhand och säger ja, men hade du då istället kunnat vända skutan och kvar de butikerna, och så hade du haft kvar en bra omsättning och därmed kunnat tjäna mer pengar, om du eller få in mer pengar till bolaget. Det är ju det mycket det handlar om också, så att det är väldigt, väldigt lätt att säga. Men sen pratar vi om konkursen. Och förra gången så var det med en herre som hade varit precis varit med om en konkurs, och det var väldigt intressant att prata med honom faktiskt, så det var väldigt trevligt. Så har ni någon fråga, shoot bara. Men det som vi ska fortsätta till var ju den här otroliga,
körde ju den här på Facebook, den här leverantörskrisen som var med till sjukhusen, som ni säkert läste om på nyheterna, att det fanns ett bolag då som de hade bytt leverantör, och då tänker man, ja, min första tanke var ju så att det här måste ju vara en liten leverantör. Alltså de bytte till en annan leverantör och de har inte gjort det här tidigare. Men då den här apotekstjänsten då som de bytte till omsätter ju ganska mycket pengar. Antagligen så är det ju beroende på hur mycket upphandlingar de har. Men det är alltså ett väldigt stabilt företag, så att det måste bara ha gått lite, det här företaget ska man nog inte svartmåla överhuvudtaget, utan det är bara någonting som har hänt vid beställningar, eller det blivit, vad jag, precis som man kan läsa här, så de fick in, de får in sina beställningar digitalt, och när, normalt sett så har de 48 timmar på sig till med leverans. Men det finns också ett kompletterat akutsystem som man behöver på 24 timmar, att det händer någonting och man måste bara liksom ha det nu. Men så helt plötsligt, vad händer om alla beställer akutordrar samtidigt? Till exempel. Och man kanske har lagt en normal order liksom först på 10 000, ja, av någonting. Och sen helt plötsligt så bara, oh shit, det här kommer inte gå, vi måste ha det här tidigare. Så går man in och lägger en akutorder med 10 000, då betyder det att den gamla ordern kanske inte är fortfarande, den ska tas bort. Men man kan ju inte ta bort ordern till ett sjukhus som man inte till 100% vet att den ska bort, ifall de verkligen måste ha de grejerna. Och om helt plötsligt väldigt, väldigt många har gjort precis samma saker, så kan det ju vara otroligt svårt att bena ut liksom vad är en riktig order och vad är akutorden, så att säga. Och det är ju inte så lätt för företaget, alltså det här företaget kommer säkert tappa väldigt mycket pengar på det här, eller kommer, förhoppningsvis är det ju någonting som de kan få ut senare, så att de bara har bulkat upp, kan man säga, just nu då, så att de inte behöver lida en ekonomisk förlust på grund av detta. För det finns en stor risk att om det är en förbrukningsvara med kort datum, vad det nu kan vara, om det är en sån vara, så kan ju de här åka på enorma pengar i förlust på grund av att det är som det är. Och sen kan man ju fråga, vem system är det, vem är det som ska ansvara över det? Det är säkert, man beställer säkert i deras portal, eller om man beställer i regionens portal till exempel, och kanske egentligen de har någonting att göra med det. Men Hjalman, Thomas Hilmo, som deras vd heter, han har avböjt att ställa upp i intervjuförfrågningar. Han beskriver till SVT att apotekstjänst arbetar dygnet runt för att lösa den mycket bekymmersamma situationen. Vi har efter diskussionen med berörda regioner fastställt en plan för att jobba i kapp så fort som möjligt. Det är jättebra, det tycker jag är all cred. Alltså man försöker inte gömma sig överhuvudtaget, utan man når ut sig till sina kunder, pratar med dem, det här har hänt, man är kommunikativ. Så jag tycker ändå, alltså, även om man läser det, man kan läsa saker och ting på väldigt många olika sätt. Så som jag läser det, så läser jag det som att de fick göra det de absolut, alltså i deras, de gör allting i sin makt för att försöka lösa situationen som möjligt. De har goda resultat sedan tidigare, det är ett välmående företag. Det betyder alltså antagligen, alltså alla de här sakerna pekar emot att det här är en tillfällig arbetsanhopning som har gått lite fel. Och antagligen så kommer ju de att rätta till detta, det har aldrig kunnat hända igen. Det är ett företag som omsätter väldigt, väldigt mycket pengar, så de är vana med att hantera den här typen av ordrar. Jag vet inte hur mycket orderstorleken har varit i 2019, eftersom bokslutet inte har kommit, men jag kan bara anta att det uppgår ungefär till ungefär, det är lite kurvigt här, så det är en sinuskurva, så kanske det kommer någonstans, ja. Med tanke på att de har vunnit en ny upphandling och bytt en leverantör, så beroende på om de har kvar deras gamla upphandlingar, så att vi kan väl bara ponera på att de ligger kvar ungefär på samma, kanske ökar lite. Men har de gjort ett jättestort ökning, så kan ju det bero på att de inte är vana att hantera den typen av volymer och de behöver större lager. Men det är ju som sagt väldigt svårt att säga om, och det är bara alltså en ren liksom, att man ponerar någonting överhuvudtaget just nu, utan man vet inte just nu hur det är. Så att ja, därav så får man lämna det lite.
osagt egentligen vad det är som har hänt tidigare. Sen att det är människor som kommer liksom åka väldigt, väldigt illa ut, det är man ju redan säker på, eftersom det uppenbarligen redan har visat sig att det är människor som har gjort det. Men i alla fall, det är ett välmående företag, så det ska man veta. Så att det är ändå positivt. Vidare till, jag ska inte fortsätta i butiksdöden, men det är ju inte riktigt butiksdöden. Men vi pratade om att man behövde dra i handbromsen när det väl hände någonting i sin verksamhet för att bygga upp sitt bolag igen. Vi pratade om att Music Retail kanske inte gjorde det. Nu har inte vi någon inside information egentligen exakt av vad som hände. Men man kan säga i alla fall att Sängjätten gör det. 8 av 27 butiker försvinner när Sängjätten ska vända deras skuta. Nu vet inte jag om vad Sängjätten Sverige AB har i omsättning, men vi gör så här. 150 miljoner, de har backade 46 miljoner. De backade 22 miljoner. Jag vet inte om det här bolaget ägs av något annat bolag. Jag ska inte säga det. Men hur man har lyckats ha 46 miljoner i tappresultat men ändå lyckats att fortsätta bedriva verksamheten, det är ju helt enormt. De måste ju ha tagit in investerare alternativt. 46 miljoner är liksom inget ofta som en normal gemene man entreprenör kan putta in i ett bolag. Då måste man ju vara enormt stor, med tanke på att det är ju helt enormt stor skillnad. Då är ju frågan är att okej, okay, men de i alla fall, nog om det. De ska kapa de 8 butikerna. Antagligen är det de butikerna som har absolut tjänat minst pengar. Det är Kållered. Ska vi se om det förra veckan som de berörda butikerna vid beskedet om nedläggning. Förutom Kållered stänger man även bland annat Kungsbacka, Borås. De 8 butikerna har valt ut på grund av bristande lönsamhet och utförsäljningsled omgående i samtliga. Totalt berörs 28 personer av stängningarna. Jag hade en chock att få ett sånt besked. Även om man kanske haft en tanke eller aning, säger Katrin Tullman, Sängjättens marknadschef till Market. Skulle vända negativ trend. Året 2016 gick holländska Peter Bedd in som ägare av Sängjätten och vdn fick uppdrag att vända bolagets negativa trend. I november förra året beslutade Peter Bedd att expansion i Sverige skulle pausas. Enligt Katrin Kullman finns flera skäl till att man pausar om man nu vill säkerställa att den expansionen som gjort under något som finns fungerar optimalt. Detta har lett till beslutet att stänga 8 butiker för 6 eller välmåendet. Men det, alltså, det är ju... Det här kan man inte klaga. Du kan absolut inte klaga över detta överhuvudtaget. Men tänk på att man att man stänger ner en annan. Ja, precis, här står det. Förra veckan så går en annan affär ligger i farozonen. Detta att ägaren och musikaren får samt ansöka om konkurs. Butiken får samt problem. En av de största i Sverige. Samma såklart att underverkskedjan Tweetly ansöker om rekonstruktion, säger ordförande att man troligtvis kommer minska de 57 svenska butikerna i sitt antal. 4 av dem finns i Göteborgsområdet, och är det klart. Okay. Men det är liksom, här har man ju ändå då på Sängjätten och deras ägare sagt att nej, vi tänker inte läcka mer pengar ur de här butikerna, utan nu har vi från 2016 till nu, vi har drivit dem alltså 2016, 2017, 2018, alltså 3 bokföringsår. Man har drivit dem i 3 år, de här butikerna. Det finns ingen, vi har inte vänt resultatet i dem. Oavsett vad som har hänt och vad som har hänt, så har inte vi lyckats att driva de här butikerna till ett plusresultat. Därför är de här 8 butikerna borta. Och jag kan bara tänka mig, när man sitter och ponerar, så att de här 8 butikerna, om vi då bara liksom, utan att veta någonting som vi brukar göra, för vi jobbar ju som sagt inte i de här butikerna, så vi kan inte säga. Men om man går 46 miljoner back, så vet jag inte om det räcker att stänga 8 butiker. Det kanske det gör. Det känns som att bolaget har gått, vad är det, 30, vad är 10, det är 13 gånger 3, det är ja, 39, ja, det är ju mer än 30% back, och man stänger alltså ja, 3, 9, ja, det blir ju nästan 30% av butikerna.
nästan exakt. Enligt, om man kollar bok, alltså tappresultat mot omsättning och backresultat emot butikernas, så blir det nästan exakt samma. Så alltså, ja, om man menar att det är de här 8 butikerna som har läckt, eller så har de läckt tillräckligt mycket. Men frågan är om det egentligen räcker med 8 butiker, om man inte skulle stängt kanske 2 butiker till. Men sen är det ju så här, när man stänger en butik i Sverige, så är det inte bara att stänga en butik som ska fortsätta bedriva verksamheten i Sverige och inte, alltså inte gå i konkurs. Då måste du alltså ge dem möjlighet till andra jobb, till exempel i den andra butiken om man skulle vilja flytta i Sverige då, till exempel, eller någonting sånt. Men det är, så att det är inte bara att stänga butiker heller, och det är, jag tror att jag skrev lite om det i mitt blogginlägg också, att det är inte bara att göra saker i Sverige helst när du ska stänga butiker, utan du kan få stora skadestånd efter dig om du inte gör saker och ting i väldigt rätt form. Vilka de här är väldigt intressant dock, för det här är faktiskt någonting som jag inte vet någonting om. Rekonstruktionsinledd. Damkläder och butikhandel. Ska vi se. 300, och det här är också ett stort företag. Ett riktigt, riktigt stort företag. Rekonstruktionsinledd. Alltså det betyder att man låser bolaget, koncernmodern. 4 miljarder. Går 1 miljard i vinst. Okej. Okay. Koncernmodern är ju fruktansvärt rik, om man säger. Så att det finns ju pengar i det här bolaget, alltså i koncernmoder från de andra bolagen. Så att det här bolaget har man antagligen bedömt ut då. Man tycker att det här bolaget inte har den ekonomiska kapaciteten att den har ingen vinst, eller att den går med förlust, eller man känner att den här har inte tillräckligt hög avkastning för att vi ska fortsätta bedriva den här verksamheten. För just nu när man kollar på siffrorna, nu har inte 2018 kommit in än, jag vet inte om de har brutit bokförings, eller vad heter det, år. Det är inga starka siffror, utan den genererar nästan ingenting i vinst överhuvudtaget. Så att det är att man känner att det här är bara en risk att ha i sitt bolag. Så att man skulle göra rekonstruktioner, alltså uppenbarligen så kanske det har gått väldigt dåligt 2018 då. Men det är någonting säkert man kommer få reda på senare. Glöm inte att ni kan ställa en fråga, säg vad ni vill. Så har ingen om företagen entreprenörskap att göra, så ska absolut försöka svara. Nu går vi in på tillväxtanalys. De har inte kommit med sin nya konkursuppdatering som vi älskar att prata om, eller i alla fall jag, som är otroligt intressant att prata om. Men det som de har kommit med då är kvartalsrapporten, och den kom ut den 9 för alltså nystartade företag i Sverige. Under 2019 är det något färre, men alltså det är inom 1% skillnad. Alltså det har startat 15 588 nya företag som startade jämfört med 15 812 under andra kvartalet 2018. En minskning med 1%. Totalt sett har dock nyföretagen under första halvåret 2019 ökat med 1%. Okej, okay, så att jag menar, det är alltså sån här små, extremt stora skillnader. Men det är så här roligt inom vissa ställen. Så här, Kronobergs län, 38% fler företag startade under andra kvartalet. I Norrbotten, där det minskade med 20%. Så att det är fortfarande väldigt, väldigt stor spridning var om i Sverige man sitter. Och det har ju givetvis att göra med, alltså saker och ting dras med, finns det mer pengar i en stad och folk är optimistiska och nu kör vi liksom, då dras det ju med, det är ju mycket attityd på det hela. Och det ska vi även titta på barometern i konjunkturindikatorn, där vi anger alltså läget, vad man tycker. Vet jag inte exakt där, men konstruktionsbarometern som mäter stämningsläget i ekonomin, förväntningar och stämningsläge fortsätter i Sverige normalt. Alltså en på 100, det är normalt. Ett normalläge, alltså man tycker att det är bra. Ska vi se här nu bara så vi ser vilka. Jag vet inte exakt vilka det är som tillämpar exakt egentligen vem som har mest, men det bygger på undersökningar, nuläget och framtidsutsikter, ekonomin pejlas av bland företag och hushåll. Okej, jag har ingen aning hur många alltså hushåll, och jag vet inte hur många företag. Men det här är i alla fall en väldigt, väldigt intressant list, eller så ett värde. När 91 betyder alltså att folk är pessimistiska, och över 100 betyder att man är optimistisk.
Och det är ju liksom här borta är vi 97 liksom började med den här. Och det är ju sånt här är ju så himla roligt tycker jag. Alltså man ser själva attityden för att själva om folk är positiva så föder det oftast en positiv kultur som man pratar om. Och är folk positiva då brukar det oftast öka. Sådär. Och så går det upp lite där och så händer det någonting i omvärlden eller någonting. Så faller det liksom med nästan 10 enheter ner till 94 liksom. Sen efter det så börjar det hända någonting 99 februari även och då börjar folk bli glada och så blir det jättepositivt så man är uppe liksom på toppnotering håller på så här 116 alltså. Man är 16 punkter över, man är väldigt väldigt positiv. Sen händer det någonting i de här månaderna som kommer så går man ner liksom i ett bottenvärde. I den här barometern att man tror liksom inte längre på ekonomin överhuvudtaget att det kommer inte gå bra för Sverige och det, allting går åt pipan liksom. Och liksom man är vad blir det 17,6 och inte neråt och sen går det upp lite och man känner att ja, men nu kommer saker och ting bara vända igen. Och så går man upp på ett jättehögt värde igen och så plötsligt dalar det april. Vad ska vi säga här, november, där startade jag mitt första företag. Herregud, det är 10 år sedan det här, 97, herregud vad tiden går fort. Ja. God afton Pygglyx, det var trevligt att du dyker upp så att säga. Trevligt att se dig i chatten. Men i alla fall, och så går det vidare och så kan vi helt plötsligt gå till nu, september 19. Och nu är vi ju inne i handelskrigen mellan USA och Kina och det lägger en stor filt över hela världens ekonomi och till och med uppenbarligen om det är det som gör det eller brottslighet eller det ena eller andra, det finns ju jättemycket som påverkar hushåll och vad man vill göra med pengarna och ränta och allting som gör det, men just nu så får jag nog ändå säga att det är nog ändå Kina och USAs handelskrig som påverkar svensk ekonomi mest just nu. Så nu är nere i en ganska dåligt värde. Har vi kollat hur det har sett ut tidigare så har det ändå sett lite mer stabilare ut här på just de senaste åren liksom. Vi har ändå varit i en högkonjunktur och vi har ändå varit positiva. Så risken är just nu att vi kommer liksom dala ner och ligga på en relativt liksom negativ kurva framöver. Att vi kommer liksom inte nå upp i sådana här toppvärden där vi verkligen tror att det är bara investera. Utan nu kommer vi nog ligga på en liten pessimistisk kurva här och det kommer göra att man säger att vår tillväxt är ju på väg ner så att säga, arbetslösheten är på väg upp och allting och då betyder det att folk kommer hålla i pengarna och börjar folk hålla i pengarna då kommer det omsättas mindre pengar och det kommer gå sämre för företagen och det kommer generera ja, liksom hela ekonomin bromsar in så att säga. Frågan är hur hårt den inbromsningen blir nu. Det finns väldigt, väldigt många tyckare som säger att vår ekonomi kommer se ut så och så. Som sagt, och sen blir det helt annorlunda. Det är ju bara att gå in på d.se och få lite aktietips. Så ska du absolut inte köpa de aktier när de tipsar dem utan du ska köpa det du tror på själv. Hoppas jag att de kan. Det vittnar ganska många om som håller på med aktier att köp inte de liksom aktierna som står att alla ska köpa för de tenderar oftast inte gå så faktiskt så himla bra. Inte för att jag har någon statistik på det, men alla som är proffs på aktier säger alltid det till mig. Titta aldrig på vad folk säger att du ska köpa. Precis, där Pygglyx, där håller jag med dig. Precis, det är som köpråd liksom, absolut. Men man får inte göra så. Det kan ju så här, man går ut med liksom i nyheterna liksom. Nu måste alla köpa Sparbanken här, alltså man köpte in det lite tidigare. Och så har man jättemycket aktier i Sparbanken och man köper på sig när det är billigt och så går man ut så här, nu kommer det gå bra för Sparbanken här så det gäller att köpa det. Så går alla och köper det så går dina aktier upp och sen säljer man av sina aktier då liksom. Så att man ska passa sig väldigt, väldigt noga för det här när folk säger så här, men jag vet, jag har kommit på hur man ska göra här. Jag har knäckt koden. Jag ska säga att det är väldigt mycket tillfälligheter också att hitta företag som man verkligen kan någonting om. Som är väldigt mycket, väldigt, väldigt viktigt faktiskt. Välståndsligan. Hur har vi det i Välståndsligan 2018? I Sverige. Ska vi se. Välståndsligan mäter OECD-länder i köpkraft, just BNP per capita. Ett ungefärligt mått på ett lands levnadsstandard. Kollar vi på Luxemburg, vet du.
Det är Piglyx. Det var Luxemburg vi skulle bott i. Det ser man ju ganska, ganska tydligt här. Om man liksom på dubbla levnadsstandarden i Sverige liksom. Alla har två villor i Luxemburg. Irland, om man är också väldigt bra. De har ju, behöver inte vara med om... Jo, de är ju också väldigt påverkade av Brexit kan man ju säga. Men de är ju... Det bästa var ju ändå för två avsnitt när jag sa att Irland ingick i Storbritannien. Det var ju tvungen att korrigera mig så att säga. Det var lite roligt. Schweiz är väldigt bra. Norge, det vet vi bra. USA leder över Sverige. Det tror jag inte någon hade tippat på om vi hade gått ut, om man hade gått ut med det. Island, ja, men det förstår man ju där. Det är ju Nederländerna, Österrike, Danmark, Australien, Tyskland. Nej, jag tycker Sverige borde... Borde... Ja, men det är klart att den inte blir vart med. Jajamän. Per capita, alltså det blir ju... Ja, det blir ju... Brutalområdena dividerat med antal invånare i landet kallas per capita. Så, amen. Så att Sveriges per capita, om vi får en hög flyktingtillströmning till exempel, då går ju givetvis per capita ner. Så att det är alltid för, alltså det är ju väldigt svårt att sådär och säga till 100% vad som stämmer och inte stämmer till på de här olika resultaten. Man kan använda de här resultaten till både det ena och det andra. Om Sverige faller lite så kan man säga det är ju horribelt vad dåliga vi är liksom. Vi ligger över snittet. Vi kanske, tycker jag, i min enfald så tycker jag ju att vi borde ligga över både Tyskland och Australien. Och Nederländerna och även USA. Om jag ska säga Norge och Schweiz och Irland och Luxemburg, de har ju inga problem att de sådär. Sen kan man ju se det till Japan som man ändå känner liksom är ett sånt väldigt teknologiskt land. Som har väldigt, väldigt mycket kompetens. Så tänker man ju att Japan kanske borde ligga över. De som absolut ligger längst ner på den här listan, det är Mexiko. Och det är ju inte alla länder i hela världen just nu, utan det är OECD-länderna så att säga. Så att får man tänka på. Men det är ju ändå en någon typ av ungefär i känsla, alltså hur man lever och vilka tillgångar man har. Alltså, det är inte så att man kan använda den här och säga att så här är det till 100%, men man har en bra känsla i alla fall att på ett ungefär, man får ett hum ungefär. Och som det ser ut nu så kommer ju Sverige antagligen droppa 2019 kan jag tänka mig. Vet inte om vi kommer över OECD, alltså snittet, men det kommer vi garanterat få se. Det händer ju fortfarande mycket i landet med både det ena och det andra, och helst om vi går ner i en lågkonjunktur. Så det kan vara lätt att sia om. Men som sagt, nu ska vi göra någonting som är väldigt trevligt som vi brukar alltid göra. Vi ska gå in och kolla på lite konkurser. För att det är så mycket konkurser som inleds nu 2001. 11 är vi inne på nu. Då är det alltså konkurser som skedde i fredags. Alltså de är så snabba att uppdatera systemen. Så om konkurs sker i fredags så ser du det på måndagen. Och det är faktiskt väldigt uppskattat att de gör den. Är det någon konkurs som ni vill att vi ska titta på, så säg bara till. Om ni ser vad det är. Ni har varit och tittat lite i de här listorna över konkurser som har skett. Så är det inte jättemycket i byggbranschen just den 11:e vad jag scrollat. Det är mycket butikverksamheter, det är kaféer, lite jaktar och lite krogar och sånt här liksom, lite fastighetsbolag kommer där eller reklambyrå som har varit, ja, det här ser ju dock väldigt väldigt suspekt ut får jag ju påtala. Om det är ett byrå som man tror att man, det här är ju någon som är, ska jag absolut inte, men det här är någon som alltså har startat ett bolag, dragit in 260 000 på ett år och sen har liksom tagit ut full lön. Alltså jag ska ha lön ändå, det är inga problem, men det finns inga pengar, nej men jag ska ha lön ändå, jag lånar upp de pengarna. Nej då, skämt åsido, men det så kan det vara. Finns det statistik på hur många konkurser det har varit under olika år? Jajamän, det finns det. Jag går igenom det varje månad när konkurserna släpps.
Och det gör ju alltid om vi går in i den här stapeln. Jag vet inte om du har sett den, men här är konkursantalet, där de gråa stapeln här är hur många. Jag kan till och med scrolla upp lite så att ni ser lite bättre. De gråa är antalet människor som har blivit av med jobbet, och den gula är hur många företag det är som har gått i konkurs. Eftersom om företag är stora så kan det gå väldigt många, och då behöver liksom, det är väldigt, väldigt viktigt att ha med då hur många människor det är som går i konkurs. Bara för att om vi kollar på den stapeln och den stapeln, så är de lika många. Så det är typ runt en 700 företag som har gått i konkurs, men antalet anställda som har med jobbet är väldigt, väldigt stor skillnad. Så att det här släpps ju en av tillväxtanalys.se, en grym sida om man är intresserad av de här siffrorna. Så är det, de kommer ju med lite nya företagarsiffror, de kommer med konkurser. Så jag älskar verkligen den sidan. Underbart trevligt att titta på. Jag har ju kört filmer om när konkurserna liksom ökat med 10-11% liksom vid högkonjunktur. Vilket har varit väldigt negativt för Sverige. På grund av att när vi har gått in i en högkonjunktur, då säger alla så här, ja men det är ju massa bluffföretag som försvinner bara. Absolut kan det finnas, men inte när det är 11%. Vi har inte ökat alltså, liksom under de här tiderna som har varit 11% jämfört med året tidigare. Liksom. Men i alla fall så är det ju så att vi just nu så är vi inne nästan i ett litet snitt, håller på så här, med antalet konkurser. Men det som vi har även bloggat om tidigare, det är ju att antalet, alltså kostnaden, hur stor kostnaden verkligen blir. Jag har gjort lite uträkningar på det, jag tror att jag gjorde det förra veckan också, alltså hur mycket konkurserna kostar svenska staten, och även i minskade skatteintäkter. Att det kanske finns ett annat sätt att göra det på, till exempel. Men nu finns ju rekonstruktion när man rekonstruerar bolaget och folk. Vi säger att du har en skuld till mig på, jag har köpt in saker, jag har köpt in pennor av dig för 100 000, och så går jag i rekonstruktion, så säger jag till dig, om jag går i konkurs så får du 25 000, men går jag i konkurs så får du 0. Så då får du välja då, vill du att rekonstruktionen ska gå igenom, så får du 25 000 av mig här, och de andra 75 000 brinner inne, de får du aldrig tillbaka, de är borta, eller så får du 0. Så att därav så har ju rekonstruktionen kommit då. Men vad jag, min egen erfarenhet utan någon statistik, är det på att rekonstruktionen brukar aldrig tendera till att gå så bra. Så det, den känslan har jag. Jag vet inte riktigt om det stämmer. Det tänder rätt med min kursen reporäntan böjs. Ska vi se här om vi kan starta igång den igen. Jag vet inte om det finns någon typ av statistik på det. Att repo jag bara skriver bara för att se om jag kommer ut. Om reporäntan har den typen av påverkan på marknaden. Att när, om reporäntan går upp, att det försvinner, alltså försvinner mer företag. Jag vet inte riktigt om den statistiken är riktigt gällande, att du kan säga det till 100% att ja, på grund av detta så försvinner mer konkurs i bolag. Alltså reporäntan i så sätt har ju inte, alltså företag får ju, alltså det är klart att det finns väldigt mycket företagslån. Det är absolut, håller med dig Lars, det är absolut inte lätt att driva företag i Sverige. Man behöver vara väldigt noggrann, det finns mycket lagar och regler och saker som man ska följa. Men om man hittat sin nisch och hittat det man är duktig på, det man brinner för, så finns ju alla möjligheter att ändå tjäna pengar i Sverige. Starta upp holdingbolag så att säga. Så, ja. Nej, skämt åsido. Men det är inte lätt, det är absolut inte lätt. Men samtidigt så ska det finns ju den här tröskeln, så här, ska det vara. För det får inte vara för lätt heller, för då gör ju människor det som inte borde göra det. Men kanske, men det borde vara lite mer underlättande i många fall att vara företagare i Sverige idag. Till exempel slippa fylla i alla de här informationsblanketterna man får av SI, Svenska Central, alla de jädra papperna man måste fylla i, kommer ju liksom en gång i kvartalet, så ska man vara med i intervju på 20 minuter i telefon också. Det är ju inte heller så roligt. Men i alla fall, återgå till reporäntan. Det finns, med vetligen så finns det ingenting som, finns ingen forskning som påvisar att reporäntan gör att det blir förhöjda konkurser. Men sen om det bromsar in ekonomin, så det är klart att om du hade på något sätt, om vi ponerar
att reporäntan höjs med 5%, så kommer ju människor helt plötsligt inte ha råd att köpa in någonting i byggsektorn till exempel. Då har du inte råd att köpa någon renovering hemma. Kommer ju den branschen fallera, och familj- och mäklarbranschen, för att folk inte kan köpa hus, så bromsar ju hela ekonomin upp. Så absolut så finns det ju något, kommer det, finns ju alltid ett samband. Men det beror också, om du menar att det går upp en kvarting, menar du liksom, och att det skulle påverka att konkurserna går upp. Nej, det tror jag inte, för om vi tittar på statistiken så är ju räntan legat liksom på minusränta. Alltså vi har köpt oss en högkonjunktur, kan man ju, många som säger, om det är rätt eller fel, men jag kan absolut förstå det resonemanget, att reporäntan är så låg så att man nästan får pengar. Man ju bara går in och hämtar pengar på banken i princip. Riktigt så är det ju inte, men alltså själva tanken är att du kan ju nästan få den liksom en ränta till väldigt väldigt låga procent om du ska låna väldigt väldigt stora pengar. Och på det sättet då så kommer det ju väldigt mycket pengar i omlopp på grund av att man får låna väldigt mycket pengar, och eftersom väldigt mycket pengar kommer i omlopp som är belånade pengar, så köper man sig en högkonjunktur. Och det är det man menar, är att man går in på banken och bara, jag vill ha 100 miljoner, jag vill investera i ett nytt fastighetskomplex här, och så köper man in alla tjänster då liksom, om man ju omsatt de här 100 miljonerna till den här byggnaden till exempel, och då har man ju liksom precis, och på det sättet då så anser man ju då att när reporäntan ligger i minusränta, att man köper sin högkonjunktur på grund av att människor vill låna mer pengar. Men då tar man bort det instrumentet att när vi väl går ner i en lågkonjunktur som vi antagligen är på väg in i, och när vi väl kommer in i den lågkonjunkturen, så kan inte Riksbanken överhuvudtaget justera, alltså kan inte tillföra något mer till marknaden. Man kan inte sänka räntan liksom till -3 liksom. Det är klart man kan, men det är ju, tenderar ju inte till att bedriva en bra ekonomi för svenska staten och ge bort pengar till en stor utsträckning. Så att där tar man bort det instrumentet där man kan påverka den svenska marknaden på det sättet. Och därav så är vi ju inne i ett väldigt dåligt läge. Alltså riksbankschefen vill ju höja reporäntan och har velat göra länge, medan liksom alla liksom stora banker och de här som jobbar med detta vill inte det då, för de säger att det kommer bromsa in Sverige. Och jag är inte tillräckligt kompetent för att förstå hela sammanhanget, men det jag kan förstå, det är att klart som attans vi borde höja reporäntan, och vi borde göra det så att den ligger i alla fall lite över noll, på grund av att vi ska kunna ha något styrmedel att kunna underlätta det för marknaden igen, att vi drar ner reporäntan igen för att stimulera att folk skulle vilja investera igen, om man ser det på det sättet. Sen finns det ju olika sätt att se på saker och ting. Jag anser fortfarande det att man bör inte ha en negativ ränta, reporänta som har legat så långt ner så länge som den har gjort nu. Sen är det så att det är ingenting som kommer vara positivt för Sverige i det långa loppet. Vidare till konkursärna. Så har vi faktiskt, just det här är ju det, For Sound Logistics. Det är ju deras logistikföretag, ett annat där, som det är ju den som pratar om musikindustrin här, som vi körde på företagsnyheterna. Som går under samma bolag där. Det var någon faktiskt som var inne och gjorde ett jättestort långt inlägg i den här, i en stort inlägg till företagsnyheterna då. Det är att jag berättar lite, Egil Luttman som också drog sig med i konkursen var den person som skrev in här. Problemet var bara att den person som skrev berätta lite musik, Egil Luttman, och det kanske stämmer att de äger Luttman, men problemet är att Luttman har inte lämnat in, vad jag förstår det så har de inte lämnat in en konkursansökan. Och de har inte gjort det senast i fredags. Så att det är samma vd i bolagen, ja det är det. Men det här bolaget har inte lämnat in sin konkursansökan. Så att det här bolaget kanske lever vidare med omsättningen, det har jag ingen aning med. Men i alla fall, så att man får, håller mig uppdaterad angående den här nyheten ifall jag behöver uppdatera den här artikeln någonting, för att se om det här bolaget väl kommer gå i konkurs. För just nu så har det inte gjort det i alla fall. Men det är lite intressant att följa de här konkurs. Alltså, det här är ju den som vi var inne och tittade på, Music Retail, den som har begärt sig konkurs.
Valtruten, välkommen. Så att säga, roligt att du är med oss. Sen är det ju så att vad var det nere jag var titta på? Ett annat bolag här nere, ska vi se, som jag var inne och tittade på. Så här är ju, det här är också, det här är ju väldigt intressant. Som jag inte, som man vet ju inte. Här är ju, det är ju liksom som att nästan en koncern har gått i konkurs här, som jag såg. Morad Grossist Nacka, Morad Grossist Enköping, Morad Grossist Nyköping, Morad Handel Enköping, Morad Grossist Vällingby, Morad Grossist Uppsala, Morad Handel Södertälje, Morad Grossist Årsta, Morad Handel Uppsala, Morad Grossist Södertälje. Alltså det är ju liksom 10 bolag som har gått i konkurs under samma tid. Och då kan man tycka liksom att oj, 10 bolag som har gått i konkurs samtidigt som är aktiebolag liksom. Och då undrar jag bara, när jag tittar på de där, så ser jag, såg jag ingen omsättning på dem. Så att jag vet inte om det är, ska vi se om vi kommer ner till dem igen. Ska vi se, så ska jag göra, vi ska göra så här istället, så jag slipper öppna upp mitt varje gång. Så gör vi så här. Så. För att det som är det, startar registreringen 2016. Men varje gång jag går in och tittar på de här bolagen så ser jag ingen omsättning på bolagen. Och det ska vara ett AB. Så det känns, alltså det känns så jätteskumt. Att alltså det här, man har ju ingen aning vad det är som har hänt. Men om jag säger så här utan att säga för mycket, så känns det, keep up the good work, kusin. Tack så mycket. Vad det är, det enda jag skulle vilja säga, vad det är som har hänt med det här, de här bolagen, är för mig väldigt suspekt. Det behöver inte vara något suspekt, men när man väl ser så här många bolag som heter samma namn, det är som en, alltså en, och det finns ingen moderbolagverksamhet, antar jag, eller? Är det jag som, det finns inget bolagsträd, vad jag har förstått det som, och det finns inget bolag, men man har inte visat upp ett enda bokslut för i alla de här åren, så man har inte visat upp ett enda bokslut liksom. Och det får mig till att liksom ana oråd. Alltså, nu säger jag inte det att det är någonting som har gjorts som är oråd, men det finns inte en enda siffra, det är ett AB, och det finns inte en siffra att kunna utläsa överhuvudtaget någon av de här företagen har bedrivits. Och för mig blir det väldigt suspekt direkt liksom. Man bara, och så helt plötsligt bara trallar alla vippen samtidigt. Och tänker man bara, ja okej, det kan ju vara så att alla trallar vippen samtidigt, men har man, det som jag menar är att när man har så här många bolag under, liksom, om jag äger 10 bolag, så har jag ju delat upp alla bolag i 10 olika avdelningar på grund av att jag inte vill att alla ska gå en kurs på ett bräde. Att jag kanske har liksom, jag har pennor, jag liksom säljer pennor i Göteborg, pennor i Göteborg AB, pennor Stockholm AB, pennor Uppsala AB, pennor Malmö. Så säljer jag pennorna i varje olika bolag, bara för att ifall en avdelning skulle gå väldigt dåligt, så låter jag den kursa så jag kan driva vidare de andra. Men för mig blir det väldigt suspekt när helt plötsligt bara varenda bolag i den här, inte varenda bolag, jag ska inte säga att det är varenda bolag, men det är tillräckligt många bolag så att man inser att oj, det är nästan 10 stycken som går en kurs, och det finns inte överhuvudtaget en redovisad siffra hur de här bolagen har gått. Och för mig blir det bara okej, det här känns inte alls bra. Så att de som har gjort affärer med det bolaget eller har skulder till dem bör, känns inte som att de kommer få så mycket pengar tillbaka, så att säga. Men det får de ju inte heller, för det är konkurs. Det var en ganska puckat statement, men som sagt, man är ju lite puckad ibland. Ibland pratar munnen snabbare än vad hjärnan hinner tänka, och det gör det ibland när man kör live. Kör man inte live, så kan man ju alltid bara, jag kör retake. Det kan jag inte göra nu. Ska vi säga en konsultbolag. Eller så är det så bara, har jag varit inne och tittat på för många. Ja, det så kan det vara. Kan jag ha varit inne och tittat på för många, eller är det bara att, nej, här var ju eller är det så att omsättningen är så dålig så att den inte finns att visa upp? Ja, kan vara så. Jag kommer inte göra några kreditcheckar på de här bolagen bara för att, så här, det kan jag inte göra. Här har vi något bolag som har gått
inte jättebra och gått sämre och sen tappat totalt all omsättning. Ja, det är synd. Synd om dem så att säga. Klockan har blivit 8. Vi har kört en grym timme igen. Och som sagt, jag tackar alltid alla som har varit med. Det har varit sjukt trevligt att köta med er och köra den här timmen med er. Glöm inte att gå in och följ kanalerna. Var med. Och sen slutar vi givetvis med, har ni en företagsnyhet, uppfyller ni de här kriterierna, skicka in det. Det är väldigt många människor som kommer se det. Och det finns lite statistik under också givetvis för att visa lite skoj. Sen går jag alltid ut med statistik och sånt i Moder Johan, och jag tycker det är väldigt viktigt att vara tydlig med sin statistik så att säga, så att man vet vad man ser in i så att säga. Sen, aktörspodden, vill man stödja det jag gör får man göra det om man vill. Annars kan man bara följa och då blir jag lika glad över det. Hoppas ni får en fortsatt trevlig afton. Ha det nu så himla gött.